Hej där uppe! What's cracking? I väntan på att ni ska få svaren på era frågor så har jag gjort den här lilla videon. Hoppas ni gillar den. Så om ni vill ha mer såna här videos som jag precis ska visa, kommentera det här nere. Så ja, nu kör vi. Kör! Kod. Så, vad tyckte ni om videon? Kommentera här nere. Och ifall ni vill att jag ska göra fler sådana videos så är det bara att säga till, för det är ganska kul att göra. Ja, svaren kommer typ i slutet av veckan eller nästa vecka eller någonting sånt där. Ja just det, förresten. Ni som inte har frågat några frågor än och vill fråga frågor, gå till den här videon här. Exakt här. Tryck här. Så kommer ni till videon där ni kan fråga frågor om mig. Så ja, tryck där. När som helst. Tryck nu. Tryck då. Jag orkar inte mer. Ah, ja. Nu ska jag snart åka på gitarr. Tja.